YouTube. Välkommen till nu vid min kanal. 2 dagar kvar tills nästa säsong och vi ska som vanligt göra en leaks och teorier video på det jag har hittat och det som folk har gjort. Men innan vi drar igång, tumme upp videon, prenumerera på din klockan. Kevster under Sport Creator nu innan nya säsongen. Använd min Kevster som kod om ni ska köpa Battle Pass. Ska vi in det nu för att stötta mig? Jag kämpar med YouTube och allt det där. Jag hoppas ni uppskattar mig. Men så här är det, vi kommer gå igenom 3 olika saker. Jag har 2 stycken leaks/concept arts från två personer som alltid gör så här teorier på vad de tror kommer hända med feta grejer. Så vi kommer kolla på 2 sådana och sen kommer vi kolla på leaks från de kändaste likarna på nya vapen, på nya städer och allt det där. Så häng på hela videon och kommentera om ni har hittat någonting som jag missat, så ska vi köra igång. Så att vi har här Fortnite Battle Royale säsong 4, chapter 4, Dusk Battle Pass. Så vi ser här, jag har inte sett någon av de här gubbarna någonsin, så jag vet inte om det här kommer. Men här har vi kartan i alla fall. Concept map, så det är bara koncept. Så att om han har kommit på det här själv eller om han har tagit leaks och allting som har kommit ut vet jag inte. Men så här ser det ut. Behemoth Bank, Kados Kingdom, Crescent Coast. Den här kartan ser ball ut. Alltså jag hoppas på nya ställen nu verkligen. Alltså massa nytt här. Darkness, så står det att The Cube Cradle is behind the eclipse that engulfs the island in the everlasting darkness. Så att det har lite story based där. Så vill ni läsa så kan ni pausa så vi inte gör den här videon alldeles för lång. Map changes, så har de här städerna kommit, jag sa. Och sen Heisted Island, där det finns massa med action och fara i varje hörn och massa grejer. Och precious loot som de säger. Rapid fire pistol, ser cool ut. Vi har Twilight Shotgun som matchar det här temat. Pulse SMG, det har vi inte haft för förut, sen om det kommer vet jag inte. Telescopic Tracker Sniper. Den här ser jätteknepig ut. Jag vet inte om det här är något han har gjort själv alltså. 180 headshot damage och så visar den vad de är när man träffar dem. Solar Slurp. Den låter cool dock. När man dricker den. Man kan hålla 2 stycken. Och när man dricker den så kommer den ladda upp sig. Så har man 3 uses per gång. Allt ändå om det här skulle finnas. Alltså Solar Slurp. Kinetic Moonboard. Så det är som alltså den här hoverboarden vi haft. Fast Kinetic Moonboard, det låter fan coolt för att de flyger runt på den och drar feta snipes. Spinx, Rapid Fire Pistol, det är väl en sån här Mythic-version då. Som ser lite annorlunda ut, ser fet ut. Vi har Corrupt Light Shotgun som är corrupted. En enhanced version of the Twilight Shotgun. Och så har vi Kados Fragment Staff. För att ha en stav, man bara det har fan inte funnits, det hade varit jäkligt coolt. Denna får man om man dödar Cardothorn-bossen. Det här låter väldigt overkill. Det här tror jag att någon bara vill känna Twitter-klick på. Darkula Fang Glove, Fang Claws. Som gör damage också. Kanske. Och så har vi grejer som han säger ska bli anvoltade. Suppress Sniper, Tactical AR, Auto Shotgun, Hoprock Duels. Chug Yag Johnny Seu. Och så har vi nya banks då. Multiple banks have arrived on the island. Mest finns de Behemoth Bank Pwn, POI'n. Där behöver man Golden Keys för att öppna. Och så har vi nya sådana här kort med. Som sagt, det här är ju bara koncept och teorier från en kille som har gjort det här. Så om det här kommer, det vet jag inte. Men det är coolt att se vad folk gör för saker inför nya säsonger. Och sen jämföra med vad som faktiskt kommer. Den här var fet. Attack, choppa! Så den choppa så man kan skjuta med en cannon activated. Kados Kingdom. Behemoth Bank. Crescent Coast. Darkula's Land. Ni kan pausa om ni vill se. Och sen Collector Crater alltså. Så att då har vi det. Det är första killens grejer. Vi ska kolla in nästa. Och han har döpt dem till. Han har döpt det till Lunar, den här nya säsongen. Lunar Landing, Dusty Dome, Moon Mines, Stable Satellite, Stellar Station. Alltså coola namnen då. Så ser vi 2 gubbar. A giant moon came from outer space with huge fragments falling to the island, altering its gravity and land space. The moon is full of kinetic aura and will move until it collides. Coolt. Och här ser vi de nya städerna. Kinetic Axe och Ahsokas lightsabers, alltså det här känns jävligt overkill. Han har lagt ner mycket tid på att göra det här i alla fall. Kinetic Axe låter sjuk. Lunar Assault Rifle, Lunar Shotgun, det här är typ en remake på dem som redan har funnits. Portal Grenade, man kan slänga ut en Portal Grenade, det hade varit coolt om det hade kommit. Och så har vi Morai, någon fågel som kan scouta en enemies, coolt. Hoprocks har ju funnits förut, men de kommer komma då och sen Rift to Go då. Hoprock Duels, alltså denna är lik den förra killens leaks och teorier alltså. Boltax Cyper, Hoprock Duels, och så har vi här Crashed Craft, Dusty Dome, Lunar Landing, Moon Mines. Alltså de lägger ner tid på att göra de här alltså. Stellar Station alltså, så har vi, där har vi den, Battle Royale Lunar alltså.
Nu ska vi komma till de leaksen som är störst chans stämmer. Så vi har Eclipse då. Nya säsongen. Chapter 4, season 4. Hypix har skrivit ut det han vet kommer hända. Och det är Halloween Vampire Boss. Escape Artist Skins har blivit uppdaterade. Det kommer komma en unknown boss i Radio Towers. Det kommer komma alltså NPCs i bilar som har armor och i Radio Towers. De har uppdaterat Bottomless Chugjug och C4. Thermal Toggle Sniper och Backpack Minigun är någonting de har lagt in i filerna. Och sen Helicopters with Launchers and Armored Cars då. Så det här är någonting som förmodligen kommer. Nya säsongen tror jag kommer ha mycket med heist att göra som vi kommer till. Här är en bild på en ny POI. Temat kommer vara någonting med heist. Och här ser ni med att den har den här halvmånen där uppe. Alltså. Så här är en bild. Ser fett ut för att köra hide and seek här. Vi har här en till. Där ser vi den här månen igen. En ny POI som ser fet ut med. Det är lite så här sommartema med. Och här ser vi ett valt med. Och den här samma måne här med igen alltså. Och så har vi denna med. Den här ser sjuk ut alltså. Undrar om det här stämmer, det vet jag inte. Men det ser coolt ut alltså. Sen har det kommit, det här alltså leaks från Fortnite. Så att med all största sannolikhet så kommer det här komma i den nya säsongen. Så var en briefcase. En väska som blir som en turret man slänger ut. Så frågan är om man slänger ut den och den skjuter av sig själv. Eller om man måste stå vid den och skjuta. Alltså den där ser fet ut. Vi har en ny backpack. Det kanske är att det är ett tält man slänger ut som förut. Eller något annat man slänger ut. En ny pistol. Eller typ en rocket launcher. Men den här temat alltså så här. Som jag sett på alla leaks så har det här med heist. Alltså rån att göra denna säsongen. Och det står knock knock på den. Och det är som någonting där fram. Så frågan är om man använder den till att ta sönder byggnader. Eller man skjuter sönder saker jättemycket. Man bara poff. Så bara pajar allting. Så kan det vara. Jag vet inte om det stämmer. Men den här är leaks från Fortnite i alla fall. Drumgun med har de snackat om ska komma tillbaka. Och drumgun är sånt ikoniskt rånvapen. Så att det finns en chans att det stämmer. Här ser vi någon så här rån-layout. Och så ser vi det där valtet där nere. Vi ser drumgunnen där med. Så att det kommer ju vara rån-baserat den här säsongen. Jag hoppas det blir så här keycards och sånt. Som det har varit föregående säsonger. Det här är alltså leaks från Fortnite nu. Så det är grejer de har släppt själva. Ny gubbe. Det står sweaty på han. Han ser ut som en fisk typ. Jävligt grov. Och en till tjej då. Det här kanske är de första två skinsen i Battle Pass. Jag vet inte det än, men mycket möjligt. Nytt skin med här. Vi ser en vanlig bild på han. Det är typ någon som någon vakt. Ser sjuk ut. Här ser ni en till bild på det här valtet alltså. Det ser helt galet ut alltså. Och sen så de som skriver att Gunnar Stinger SMG ska komma. Foundation MK7. Sig & Sharpie's Raygun. Pulse Rifle och Havoc Pump Shotgun kommer också vara Mythic Unvault. Så Mythic versionerna. Nu ska det också komma ett racing mode till Fortnite. Och enligt den här killen så kommer det vara en beginner tutorial, en seamless tutorial och en advanced tutorial. Så frågan är om det kommer vara lite så här Rocket League baserat. Att man kör bilar och racer och kan flyga med Rocket League bilarna. Det vet jag inte, men det ska komma ett eget race mode i Fortnite. Vilket är jäkligt coolt alltså. Och det är de här jag har hittat just nu. Vi kan hoppa tillbaka till denna. Boom! Så att det är alla leaks som jag har hittat och folks teorier och deras fanmade-grejer. Jag tror att det kommer vara en säsong baserad på rån. Det kommer vara rångrejer. Det kommer vara valt. Det kommer vara valt. Man kommer råna. Det kommer vara items kopplat till det här. Det kommer säkert vara massa quest där man ska råna grejer. Vi kommer kunna göra fett mycket content. Så att har ni hittat några leaks, något nytt som kommer, kommentera gärna det under. Men det här är allting jag har hittat nu 2 dagar innan. Så att fredag, ny säsong. Jag kommer streama på Twitch hela dagen, så se till att checka in där. Det kommer videos på Battle Pass och allt det där som vanligt. Så att gilla videon, prenumerera på ringklockan, Kevster, Undersport Creator, och kommentera vad ni tycker om den här leaks-teori-videon. Så hörs vi allihopa. Hej då!